är professor i teoretisk filosofi vid Uppsala universitet och hon kommer att prata om ämnet gör kultur någon skillnad. Varmt välkommen. Tack så mycket. Det finns olika sätt att inspirera. Ett sätt är att provocera. Jag gör det lite senare. På senare år har politiker och näringslivet så att säga upptäckt kulturen. Bland annat har man uppmärksammat de goda ekonomiska effekterna av ett livaktigt konstliv i urbana centra. En viktig röst i denna diskurs är den amerikanska professorn och konsulten Richard Florida. Richard Floridas forskning har utmynnat i teorin om att storstadsområden med hög koncentration av hög teknologi, konstnärligt växande personer och en grupp som han beskriver som high bohemians står i samband med en hög nivå av ekonomisk utveckling. Florida menar att den så kallade kreativa klassen avstår en öppen och dynamisk miljö som i sin tur drar till sig fler kreativa personer, liksom affärsverksamhet och kapital. Han menar att en stad nyskapar sig bättre genom att vara tilldragande för kreativa talanger än genom att ensidigt fokusera på infrastruktursprojekt såsom sportanläggningar och shoppingcentra. I sina böcker, det finns en i alla fall översätt till svenska som heter Den kreativa klassens framväxt. I dessa böcker argumenterar Florida för ett samhälle baserat på de tre T som man säger. Tolerans, talangjakt och teknologisk utveckling skulle man säga. Vidare menar Florida att den ekonomiska utvecklingen i vår framtida värld alltmer kommer att präglas av ojämlikhet och växande avstånd mellan regioner. Den politiska polariseringen i USA är tecken på detta. Det som blir Tea Party-festen är, enligt Florida, platser som utmärks av lägre utbildningsnivå och mer osäkra ekonomiska framtidsutsikter. Orter som redan har förlorat eller som klämmer sig fast vid industrier och näringar som hör gårdagen till. Floridas idéer har kritiserats för att vara ideologiska och även hans forskningsdata och metoder ifrågasätts. Icke desto mindre är han en mycket god representant för en idé om konstens och bildningens värde som har blivit dominerande bland de som vill förstärka kulturens ställning i samhället och få de ekonomiska resurser som de behöver och förtjänar. Jag är inte ekonom, så jag ska inte ge mig in i den ekonomiska diskussionen kring idéer av den art som Florida och andra har spridit. Men vad jag vill säga är att sådana resonemang som Floridas och andras inte går till botten med frågan om konstens och bildningens uppgifter och angelägenhet. Jag menar att frågorna överhuvudtaget inte ställs på allvar. Under den korta tid som jag har till mitt förfogande idag kommer jag inte heller att hinna ägna frågorna det allvar som de förtjänar. Men jag hoppas att åtminstone sätta frö för vidare allvarliga diskussioner. Tanken att kulturen i allmänhet och konsten i synnerhet kan, ja, ska fylla samhälleliga funktioner, bidra till rättstänkande, gemenskap och även ekonomisk tillväxt, är inte ny. En period då förhoppningarna och förväntningarna på konst inom ekonomi och politik var särskilt stor var i Ryssland och centrala Europa under 1900-talets första decennier. Men redan då ansåg vissa kulturteoretiker att idén att konstens värde ligger dess politiska eller ekonomiska nytta var reduktionistiskt och därmed löpte risken att förvanska det som konsten, när det är som bäst, kan göra som ingen annan form av mänsklig handling eller artefakt mäktar. En av de största namn bland dessa så kallade formalister var Viktor Shklovsky. Shklovsky menade att det var en vanlig föreställning att konst är tänkande i bilder. Eller konst är symbolskapande. Han ställde sig frågan vad den idén egentligen kan betyda. Han skilde då mellan två slags bilder. Dels bilden som praktiskt medel för tänkande, för att föra ihop olika saker i samma tanke. Dels poetiska bilder, de som förstärker våra intryck. Det praktiska språket är till för att ekonomisera
att tänka snabbt och effektivt för att spara energi, är medan det poetiska språket, som är konstens eget språk, eller Tchaikovsky, snarare till för att slösa, inte spara. Slösa, berika, komplicera. I det praktiska språket är språket bara ett medel för något annat. Man stannar inte upp, utan poängen är snarare att rysa vidare. Språket, liksom varseblivningen, tänkandet och ytterst även handlandet, blir automatiserat. För formalisterna är konstens storhet däremot dess förmåga att störa, att bryta igenom, att främmandegöra det som är så vanemässigt, ouppmärksammat, vädertaget, att vi inte ens är medvetna om hur vissa bilder och föreställningar formar vårt sätt att se på världen. Det är den meningen konst kan vara medvetandegörande. Genom konstnärens oväntade användning av uttrycket formspråket väcks åskådarens uppmärksamhet. Hon stannar upp. Ja, konsten till och med får henne att se något som om för första gången, med förvåning. Kanske även tvekan. Saker blir sedda istället för blott igenkända. Målet med bilden, och jag skulle säga delvis med bildning, är då att lyfta saken eller företeelsen ur dess normala varseblivning, in i en ny sfär av varseblivning. Konstens mål, alltid och överallt med Tchaikovsky, är frigörande. Att frigöra varseblivning från automatisering. Jag citerar honom nu. Det är för att återställa förnimmelsen av livet, för att känna tingen, för att visa att stenen är av sten, som det finns detta som kallas konst. Men för att göra det, som sagt, måste konsten hindra det vanemässiga tänkandet från att gå i sin gilla gång. Konsten ska inte vara en del av vad det styr, utan det ska bromsa och försvåra det genom att, som Aristoteles säger, tala ett främmande språk, ett språk som väcker förvåning och kanske förvirring. Tchaikovsky går så långt som att kalla denna bromsning för en allmän lag för konsten. Utifrån en liknande syn på konstens väsen kom en annan konstteoretiker, Svetoslav Chvatik, att kritisera alla försök att förstå konsten i termer av dess roll i det politiska, sociala och ekonomiska livet. Han menar att varje försök att reducera konstskapandets innehåll till en utomkonstnärlig dimension inkräktar på konstverkets sanna innehåll. Ännu värre, det blir liktydigt med att likvidera konsten som en självständig del av samhället och kulturen. Människans konstnärliga verksamhet finner sin mening just i att inte låta sig reduceras till nytta eller användbarhet, utan gestaltar en oersättlig form av människoartens strävan till självförverkligande. Men ett försvar för den autonoma konsten och estetiska världen som ett grundläggande mänskligt behov betyder inte att konsten isoleras från samhället. För även om konsten är ett bestämt sätt att se, begripa och tolka världen för att uppnå effekten som jag beskrev tidigare, att få människan att se och inte bara känna igen, och känner igen och finner sig i, utgör konsten inget passivt resultat av miljö, tid och samhälle. Utan den påverkar och formar samhället och sin samtid aktivt genom att låta oss se. Eller, för att använda en formalistisk term, konstens funktion är att desautomatisera, det vill säga aktualisera, verklighet. I den meningen är det estetiska en icke-reducerbar sfär. Formalisterna skulle säga att konsten ger oss en mer autentisk och riktigare blick på livet, vår tid, vår kultur och vårt samhälle. Om vi ska nu uttrycka det något mindre högstämt, kan vi säga att konsten kan fördjupa människans förbindelse med världen genom att fästa vår uppmärksamhet på verkliga och viktiga ting för vad de är och inte endast som bärare av nytta. Något som förverkligar ekonomiska eller ideologiska syften. Som Chvatik skriver, och jag citerar igen, i detta perspektiv blir människans högsta värde människan själv, hennes fri utveckling, det fulla förverkligandet av hennes oändligt mångfaldiga möjligheter. Citat.
Detta är en bildningstanke som är högst aktuell för vår demokratiska samvaro idag. För enligt detta sättet att säga är kulturen till för att alstra den medvetna och omdomsgilla medborgare, inte den kräsna konsumenten. Om konsten och även råkar bidra till ekonomisk utveckling eller politisk stabilitet är det ju förstås inte dåligt. Men om man gör det senare till det syfte, ja, då är det inte konst. En liten kort fråga skulle vi ha tid med om någon på någon spontan. Annars så, jag tänkte bara höra lite med dig om, för du pratar ju om nytta och egenvärde och de här ställs ju ofta mot varandra. Och då undrar jag på hur du ser på det. Jag tänker ibland att man kan säga att alla de här nyttoaspekterna, de uppstår ur egenvärdet. Tycker du att man kan uttrycka det på det sättet? Om man låter konst vara konst, det är klart att det kan. Men om man gör konstens väsen till att uppnå dess effekter, har man undergrävt både konstens andliga användning och dess materiella faktiska. Tack så mycket.